Ångermanland som är snabbast genom första böjen med folkvagnen. Det är Marcus Ågren, Stockholms Bilklubb i ledningen före Niklas Svaneng, Haninge på andra plats med BMW. Sen har vi Kevin Eriksson som står med nosen åt fel håll och får ta nya tag. Men det är Ågren, pojken från Stockholms Bilklubb som trycker på där framme med sin 1600, Niklas Svaneng med BMW på andra plats. Och tredje har vi då nummer 10 och det är Rasmus Kogelberg från Stockholms Bilklubb. Marcus Ågren, Niklas Svaneng och Fogelberg. Kommer de över krönen ner för backen då, fortfarande Ågren som har täten med sin 1600, visst det är så. Har en skaplig lucka ner till Niklas Svaneng på andra platsen. Trycker på så står härliga till där fram i ledningen, gör han Marcus Ågren. Planen kommer närmare målkurvan, det är riktigt bra påslag med BMW där, flyter ut lite grann. Och sen på tredje har vi fortfarande Rasmus Fogelberg. På fjärde har vi nummer 7, Jimmy Svedberg, Kräftuna. Och på 50 då Kevin Eriksson från Enskos Bil. Vi är ute på slutvarvet då med Ågren i ledningen fortfarande med sin 1600 ner för backen. Och det är Niklas Svaneng alltjämt kvar på andra platsen som kvastar runt med BMW ner för backen. Och sen är det Fogelberg som kommer på tredje platsen. Men på väg här mot sin första hitseger för dagen, Marcus Ågren, Stockholms Bilklubb. Där i motkurvan tar det lugnt på innerspåret där. Marcus Ågren vinner inte där före Niklas Svaneng, trea Rasmus Fogelberg. Och fjärde kommer Jimmy Svedberg och femte får vi då in Kevin Eriksson i den här bilen.